8 fartyg på ett bräde. Vad betyder detta för svensk sjöfart? Alltså förutom att det är 8 goa nya arbetsplatser med utbildningsplatser, nya arbetstillfällen med mera, så är det ju ett första gott tecken på att trenden är bruten och inte bara att det är stoppat med utflaggningar, utan nu kan vi även se kommande inflaggningar också, tror vi. Vilken roll har Seko Sjöfolk haft i den här nyheten? Man kan väl säga så här att det är ju ett trepartssamarbete som bygger på, och det är ju vi i Seko Sjöfolk, Sjöbefälsföreningen och Föreningen Svensk Sjöfart. Visst, vi skulle kunna säga att det mycket beror på oss, men jag vill vara ärlig också säga att det är 33% för vår del, så att säga. Det är ett trepartssamarbete som är helt enastående. Jag skulle vilja påstå att det är svenska modellen i ett ansikte, eller detta har gett svenska modellen ett ansikte och blå tillväxt. Vad tror du är bakgrunden till inflaggningarna idag? Jag tror det är en kombination av tonnageskattesystemet, men också en känsla av framtidstro, att nu håller det faktiskt på att vända. Jag tror att många ser att det finns en möjlighet för svensk sjöfart att faktiskt både ta marknadsandelar och kunna ha råd med ordentliga nyinvesteringar. För det går bra för svensk ekonomi nu. Mm. Blå tillväxt var det mycket tal om nu. Vad är deras roll i det här? Det är en otroligt viktig organisation i den meningen. För det samarbete och den samverkan som funnits nu mellan fackföreningsrörelsen och arbetsgivarna och branschen, den är jätteviktig för oss som politiker, för att då tala branschen med en röst, och så blir det också en större legitimitet i de krav man driver. Så att jag har varit imponerad av blå tillväxt och det arbetet. Mm. Kommer vi få se mer inflaggningar, tror du? Det tror jag. Det är jag faktiskt övertygad om. Jag är i grunden väldigt optimistisk, och det är ju inte minst eftersom underliggande så finns det väldigt mycket som talar för sjöfartens fördel. Vi ser att den är underutnyttjad. Vi ser att vi måste, för att klara klimatutmaningen, så måste vi använda sjöfarten i större utsträckning. Och då kommer det att finnas ett starkare intresse hos svensk industri och svensk handel att använda sjöfarten. Och det är ju det jag tar tillvara nu när jag utformar regeringens godsstrategi framöver. Vad fick Furutank att välja svensk flagg? Ja, vad fick Furutank att välja? Dels att vi är ett svenskt rederi, svenskt företag och med rötter i Sverige. Och då har kommit till det läget att vi tror att vi gör det idag lika effektivt som under något annat ställe. Det var ju orsaken till varför vi gick 2009 och lämnade svenska flaggen. Det var ju oron för att vi skulle vara för dyra och vara för stelbenta i Sverige. Men nu känns det rätt. Vilka är de huvudsakliga förutsättningarna som har ändrats, tycker du? Huvudsakliga, det är ju en kombination av många saker. Dels är det överenskommelsen med fackföreningar om hur vi får använda våra utlänningar i TAP-avtalet, som är en viktig del. Sen är det också signaler för politiken. Vad får vi göra? Sjöfartsstödet är en del på delegationen. Som är en viktig del, och att vi har kommit till det läget att vi börjar närma oss det som är i de andra europeiska länderna. Tonnageskatten, även om vi inte kan säga nu att vi kommer att gå med i den, så finns ju den där, och förhoppningsvis så kommer den att justeras så att den även passar oss. Vad tror du ligger bakom inflaggningarna idag? Det är ju ett långsiktigt arbete förstås, när man har sett att politiken har verkat åt rätt håll och när man har sett att fackföreningarna inte minst har verkat åt rätt håll, att vi liksom har satt upp det här systemet som gör att det faktiskt är möjligt, är rent företagsekonomiskt sett möjligt att faktiskt flagga in. Så det är en långsiktig process till att man har fått hjulen att börja rulla, och när de väl har börjat rulla så rullar det ju liksom på lite snabbare och snabbare. Så därför så befinner vi oss där vi gör idag, och det är förstås väldigt glädjande. Mm. Det låter lite som det blå tillväxt vi pratar om här. Hur viktigt är det samarbetet? Ja, blå tillväxt tror jag liksom det är grunden på något sätt, för att eftersom vi tillsammans ser liksom utmaningarna tillsammans, då kan vi också jobba mot det långsiktiga målet i att vi ska utveckla den svenska sjöfarten, är att vi ska utveckla det hållbara transportsystemet och att sjöfarten ska bidra där, för sjöfarten har väldigt mycket att leverera. Så blå tillväxt, samarbetet där med fackföreningarna, det är väldigt viktigt för att vi ska kunna skapa arbetstillfällen, inte minst inom segmentet. Va?